varmt välkomna in till studion denna underbara midsommarafton. Härifrån så sänder vi live varje kväll under Nyhemsveckan. Och för er som inte vet vad Nyhemsveckan är, så är det en av Sveriges största kristna konferenser som anordnas varje år med besökare ifrån hela landet. I kvällens program så kommer vi möta en hel rad intressanta personligheter. Bland annat så kommer vi möta Nina Eriksson, en kvinna som levt i gravt missbruk men som idag arbetar som behandlingspedagog för att hjälpa andra personer ur sitt missbruk. Missa inte det. Ja, det är ju inte bara Nyhem som händer just nu, utan det händer ju en hel del ute i Europa också. Jag tänker på fotbollen, EM. Vi här på Nyhem har inte behövt missa mycket av den eftersom att alla Sverige-matcher har sänds på stor bild inne i den stora salen inför tusentals glada åskådare. Nu så ska vi få träffa två stycken fotbollsfantaster. Den ena, Carl-Henrik Jaktlund, författare och journalist på tidningen Dagen. Den andra, Joel Halldorf, teologidoktor vid Uppsala universitet. De två kommer diskutera Sveriges insatser i EM samt kopplingen mellan Nyhem och fotbollsmästerskap. Ja, för Sveriges del så blev ju inte EM en direkt lång historia, utan den tog ju slut ganska hastigt i matchen mot England. Och det är där som vi dyker in i diskussionen. Men sen kom ju den här England-matchen och där var det ju ändå lite fram och tillbaka. Och där kunde man ju lika gärna gått ifrån med en seger, i alla fall ett oavgjort resultat. Ja. Men det var som någon skrev där, att Sverige har lärt sig att göra, alltså göra det svåra bra men slarva med det lätta. Och då i stora turneringar så åker man dit. Alltså. Mm. Och där har ibland Hamrén tenderat att städa ut lite väl mycket från det lagerbäckska. Sen så har det också med spelarmaterialet och så att göra. Men det var det som hände mot England. Vi klarade att göra trianglar på mittfältet. Vi klarade djupledsspel och sådär. Men vi klarade inte att markera inlägg. Liksom. Nej, men det var ju en blandning av internationell, alltså anfallsfotboll. Verkligen av yttersta klass. Mm. Och pojklagsförsvar. Precis. Som är fascinerande. Och en målvakt som var på väg och... Jag vet inte vad han gjorde där på det där andra målet. Ja, det där. Mm. Hade tyngden fel på något sätt. Och, ja. Stå på hälarna. Ja. Får man inte hålla på. Man ska vara på tå, Joel, eller hur? Man ska vara på tå. Som vi brukar säga till Andreas Isasson när vi träffar honom. Men och sen kommer den här sista matchen då. Vad händer då egentligen? För där kan man ju inte tänka att det går luften nu. Liksom. Ja. Men icke. Sämst när det gäller, bäst när det inte gäller. Mm. Nej, men alltså, det som är kul med den matchen tycker jag är, det är ju att så här, begrepp som heder och ära och sådana här urgamla begrepp som man inte tror har någon betydelse för rika unga fotbollsspelare idag som är proffs och som är legoknäktar och så. Det, man märker att det var ändå viktiga begrepp och det tycker jag det var ett fint liksom budskap som de sände ut. Alltså den här matchen betyder ingenting i liksom nominell mening att vi kan gå vidare så, men vi spelar för vår heder och vår heder, det är ändå någonting. Men det finns ju ändå någonting med, för heden är ju en sån, men det var ju också, det funkade också taktiskt. Mm. För ja, det hade vi ju inte försvarsspelproblemet. Det här var det ju tvärtom liksom. Mm. Det var ju, den matchen gjorde att Olof Mellberg blev utsedd till gruppspelets bästa back. Men det taffliga försvarsspelet vi har haft så blev han ändå utsedd till. Ja, det är fascinerande. Det är ofattbart. Men det har funnits en, det var både en ökad koncentration tror jag hos svenska backar och större trygghet. Och sen så att man har ökad koncentration och mycket större trygg. Det har funnits en osäkerhet liksom. Och jag tror ibland också Hamréns frejdiga ledarskap och så vidare. Men han har också, du behandlas ganska omilt om du misslyckas. Kastar ut fel inkast då som Safari mot Holland. Då är du inte ens med i truppen nästa gång. Och alltså, vänt också. Ja, vänt. Precis, så Lustig när han springer där i Ukraina-matchen och alla känner att du gör ingen bra match. Han vet, under Lagerbäck, då visste de alltid att Lagerbäck kommer alltid gå ut och skydda dem och säga att han gjorde en bra match. Ingen spelare gjorde ett dåligt match i hans uppställning. Men Hamrén... Men du är lite tveksam till Hamrén där. Nej, men jag tycker att det finns vissa saker som jag inte riktigt... Jag tyckte att efter Ukraina-matchen så tyckte jag att han hängde ut laget lite. När han sa det, han började liksom tala om spelare som inte presterar och så. Jag tycker att speciellt i en stor turnering med det otroliga mediatryck som blir, så måste coachen gå ut och ta mediasmällan.
skydda spelarna fullständigt. Sen kan han säga andra saker i omklädningsrummet, men gentemot media måste det vara han som liksom som tar smällen och inte skickar vidare sin besvikelse på spelartruppen. Jag vet, du sa direkt när Hamrén blev utsedd, det var någon första strävet, sa du, luktar aldrig för mycket Olle Nordin. Ja. Gamle förbundskapten. Ja. Medial, vill ha offensiv fotboll och så gick det ingen vidare. Lite folklig och sådär. Ja. Ja, nej, precis. Jag tyckte det. Och det har ju funnits en naivitet. Så den här liksom godmodiga naiviteten som också kännetecknade Nordin ibland. Hos Hamrén. Man får hoppas att han lärt sig av smällen. De lärde sig av Hollandsmällen. Även fast de nu verkade göra om lite av misstagen ute i Ukraina. Men det har varit lite naivt. Och uppställningen mot Ukraina var naiv. De borde ha ställt upp på ett annat sätt. Men du, här vi befinner oss på Nyhemsveckan. Pingströrelsens stora årskonferens. Och här var det ju givet nu. Det visste vi ju inför den här inför året liksom, att Sveriges matcher som kommer ner under konferensen, de kommer man kunna se. Det vet man för det har blivit en tradition nu. När Sverige är med ett mästerskap, då visas Sveriges matcher i Nyhemshallen. Men det var inte givet för... Nej, verkligen inte. 20 år sedan. Nej. Det var otänkbart. Det var ju till och med tveksamt. Första gången det hände var ju 2002, då Sverige-Senegal. 2000 var ju Sverige också med i mästerskapet, men då så visades det ju inte här, utan då fick man åka till stugorna här i kring, vi som ville se. Men innan fanns det ju alltså en konflikt, kan man säga, mellan pingströrelsen och den professionella idrotten. Alltså man, speciellt man, tävlingshysterin, tävlingsraseriet som man skrev om då på ledarsidorna i Dagenbladet. Det stödde man inte. Man menade att visst, en sund själ i en sund kropp, det är bra. Men det här kommersialiseringen och det här tävlandet och sådär. Och det har ju också sina rötter i att det ofta låg på söndagar. Och att det uppstod en konkurrenssituation mellan den lokala församlingsverksamhet och den lokala idrottsklubbens verksamhet. Så det här var ju, det som hände 2002, det som har hänt sedan dess, det är ju ett konkret tecken på den här förändringen som har skett i svensk pingströrelse. Precis. Men, och, så nu gick ju luften ur här lite. Det blev ju inte så där väldigt spännande eftersom resultatet som var där. Även om man hade lite, för de sände ju en kvart senare. De började ju alltså inte sända matchen förrän en kvart in, kanske 21. För att mötet garanterat skulle hinna ta slut. Då hade jag nästan på känn där i andra matchen mot England att nu så kommer det hända någonting. För då sköt ju matchen upp en kvart. Ja, just det. Eller hur? För att ta det här vansinniga regnet. Så tänkte man, nu håller vi på att göra en liten nyhetsanpassning här, tänkte jag. Man försöker ju få in all positivt som gick, men det funkar ju inte ändå. Nej, det hade ju varit en bra saga annars. Ja, det hade varit det. Men du, i övrigt då, om vi tittar här nu. Om vi bara blickar in mot slutspelet här till sist. Och tittar. Nu har vi ju, du har ju en sån där, du tänker ju på ett helt annat sätt än de flesta när de tittar på de här lagen. Ja, du tänker på det konfessionella. Ja, precis. Ja, du tänker det som kyrkotradition. Ja, det har ju varit intressant alltså. Det har ju varit många intressanta drabbningar mellan ortodoxa Ryssland och katolska Polen och mellan katolska Italien och Irland till exempel. Och så det har varit många sådana kamper. Nu är ju, de ortodoxas hopp står ju till Grekland. Som är efter att Ryssland tågade ur och eftersom Rumänien och inte är med och så vidare. Så är det som... Och de har Tyskland. Tyskland som är både katolskt och protestantiskt och nord och syd. Har ju en del viktiga faktiskt spelare med polsk härkomst som är fromma katoliker. Podolski, jag tror även Klos är det, va? Så där ser man då. Annars så de protestantiska ländernas fromhet är ju inte så tydlig under matcherna. Delvis på grund av sekularisering och dels på grund av att man inte gör korstecknet helt enkelt. Ja, just det. Så svenskarna, vi har ju gudetter och man har stekt under kycklingen lite för dåligt. Men annars hade vi haft en spelare som korsat sig faktiskt. Ja, just katolik. Det. Ja. Så vad ska vi se då? För egentligen är ju EM ett mästerskap som helt enkelt handlar om vilken del av kristenheten kommer att vinna. Det är det handlar om djupast sett. Det vet ju inte så många, men det är ju så vi ser det. Katolikerna ligger bra till. Katolikerna ligger bra till. I Spanien och halva Tyskland. Då. Ja, just det. Det är bra. Ja. Vi får se hur det går helt enkelt. Ja, det blir spännande. Om det är någon som har missat det så är det midsommarafton idag.
Och här på Nyhem så firas midsommarafton med dunder och brak som sig bör. Och det är en hel del folk som väljer att fira midsommarafton just här på Nyhem. Varför kan man undra och varför har vi frågat? Ska du vara här och fira midsommar på Nyhem? Ja, det är klart. Varför väljer man att fira midsommar på Nyhem? Ja, det är ju framförallt kompisar och ja, allt runt omkring här, möten och härlig gemenskap helt enkelt. Det är ju jättehärligt att få på Nyhem. Vi trivs väldigt bra här och vi tycker att det är roligt att vara här med människorna och gå på möten. Och, så det är väl därför vi väljer att vara kvar. Eftersom vi har varit här hela veckan så tycker vi att det är trevligt att vara kvar. Och det är roligt för det för alla åldrar. Jag är väl här främst för att hänga på rutan och hänga med ungdomarna och även de andra som kommer. Det var tanken. Så jag hoppas på gött väder i alla fall så blir det extra kul. Det är mycket folk och det är, man är med familjen och andra kristna som flest som är här. Så det är roligt att umgås med alla. Riktigt god gemenskap och fira med vänner och sådana man inte träffar så ofta. Man kan träffa vänner och så. Det är folkfest alltså. Det är mycket folk fram. Jag sitter på min, förra året hade jag min rollator med så att jag bara satt där, va? Och bara njöt alltså. Jag tror vi kommer äta extra gott. Och så kommer vi säkert att ha jätteroligt här på Nyhemsområdet med barnen och gå på något bra möte säkert. Så det känns jättebra. Jag såg att ni vill pålaga mat här. Ska vi gå och titta hur det ser ut här? Ja, det tycker jag. Vi brukar alltid hålla på och grilla här. Så det är varje dag. Så vi är väldigt nöjda med det här att grillförbudet har försvunnit så. Har det varit det tidigare alltså? Ja, då fick vi mögla lite så. Vi fick då ha den i förtältet varje gång det kom en vakt. Det var väldigt irriterande. Och nu har de tagit väck det, så nu är det bara att köra på. Ja, nu börjar de få fin färg här. Ja, jag tror det är färdiga. Det är så snabbt alltså? Absolut. Alltså nötkött är inte så noga som griskött. Så där kan man ha lite blodigt gärna. Han tar grillning på väldigt stor allvar. Vi stod innan ni kom och diskuterade de här hålen på detta locket här. Vilket hål som är bäst utifrån vindriktningen då? Ser väl lagom ut va? Absolut. Oj. Perfekt ju. Se där då. Nej men vad roligt grabbar, vad trevligt. Ja, det tycker jag. Då ska vi diva in här då. Yes. Det här var ju... Det luktar väldigt gott i alla fall, så det är en bra början. Ja men lite det här känslan bara man måste slappna av liksom. Ja, precis. Man lämnar liksom ordinarie livet hemma och de bekymmer man har där de stänger man in i en liten låda så åker man hit och har inte de bekymmer och kopplar väck det helt. Ja. Och bara har det gott i en vecka och ja det är nog helhetsgrejen faktiskt. Vad händer egentligen på Nyhem när alla sover? Dagens volontär heter Bosse Karlsson och han är nattvandrare här. Det innebär alltså att man börjar sitt pass då klockan 22 på kvällen och så vandrar man natten igenom outtröttligt fram till klockan 4 på morgonen då man går av sitt pass. Vi ska nu få följa med Bosse och se hur en natt på Nyhem kan se ut. Vad ska vi gå med? Varför är det av ikväll här nu då? Nej, men vi brukar väl slinga, brukar vi rondera lite på runt här. Och sen tar vi ju gärdet. Vi växlar lite och går ner vid sjön och lite grann så här va. Vi ska bara gå ner en bit. Det blir inte så långt. Vi får väl se. Jag har varit lite campingväder också. Mm. Förra året, Roland som... Ja, får nog titta vad de där gör. Ja. Vad händer då? Ja, då kommer vakterna. Varför får man inte blåsa med sådana eller? Nej, men det kan vara lite störande för en del att det ska vara lite lugn och ro. Nej, men det är lite för onödigt ljud. Det låter. Mm. Gör han, men då gör han. Mm. Ja, det är så. Det är som att prata med en vägg. Aha, ja. Mm. Jag har nog fått för mina synder. Midnattråder, tysta även ni hem, tyst.
på Nyhem. Alla sova, släkt är och ljusen är och ljusen. Jag tycker det är så roligt också när man går så här att man är inte van kanske jämt då när man är hemma privat och ut och går på kvällen så här sent va? Nej. Kanske framåt 3-4 inte. Här märker man ju att efter 12 då så sakta vänder det naturligtvis och man hör att fåglarna börjar vakna och det blir mycket ljusare. Så säger de om natten nu. Nu har det ljusnat och solen håller på att gå upp. Och nu är det fåglarna vaknat på Nyhem men inga andra besökare än. Inga buss eller något. Nej, men vi har ju haft lite i natt. Ja, vi har haft lite bänkar som vi har flyttat på här. Och flyttat en stor hög av på Jeppet. Fick bära ut alla bänkar som har ställt ihop. Ja. Så. Ja. Vi får ett tak. Allihopa så får vi göra oss iväg emot. Gå hem. Ja, vi säger så. Att bli pensionär och sluta jobba kan vara en stor omställning i livet. Många upplever att de inte längre känner sig behövda. Birger Turesson har skrivit boken Passionärerna och den handlar om människor som väljer att fortsätta jobba trots att de fyllt 65. Vi blir alla äldre. Är det inte det märkligt? En del går ju vidare i en till exempel en verksamhet, en hobby som de inte har kunnat ägna sig åt. De kanske har haft ett yrke där de känner att min talang har inte riktigt kommit till sin rätta där. Och då kan de blomma ut i det. Andra har kanske ett starkt engagemang i samhällsfrågor, i kyrkan. Och de kan gå vidare som volontärer och hitta uppgifter och vara till nytta. Väldigt, alltså det jag möter hos sådana här människor, det är ju behovet av att vara behövd. För det svåraste av allt, det är den dag du känner, jag behövs inte längre. Det är en annan som sitter på min stol på jobbet. Och jag behövs inte. Och det är svårt. Vi människor vill känna att vi behövs i ett sammanhang. Jag tror inte ett ögonblick att pensionärer är en homogen grupp. Det är ju inte. Vi är individer. Vi är olika. Och det måste vi ha klart för oss. Pensionärer är ingen homogen grupp. Det finns i de här intervjuerna många goda råd till människor som står inför det här uppbrottet eller redan har gjort det. Från yrkesliv till det som kommer efter. Och sen har jag till det knutit egna reflekterande texter. Är det mycket att man brottas med den tanken att nu är jag inte behövd längre? Ja, det är det. Och jag tror att jag har upptäckt och sett att det är många i ledande positioner som kanske har varit chefer eller varit pastorer, församlingsföreståndare som har väldigt jobbigt när de inte längre får vara med och bestämma och forma längre. Liksom, nu är det yngre som tar över. Jag har en sån erfarenhet, jag är kunnig. Varför får inte jag använda detta? Och det kan vara svårt för många. Och där tror jag att det handlar mycket om att kunna och att våga överlämna ledarskap åt andra. Men att ändå fortsätta att finnas till hands och på olika sätt ställa sin kunskap, sin erfarenhet till förfogande. Det finns de som har haft ett tungt yrkesliv, slitit hårt. Och som verkligen har all rätt att säga, nu kopplar jag bara av. Nu sätter jag min gungstol eller vad jag nu gör. Nu tar jag det lugnt. Ja men Gud välsigne dig att göra det. För 8 år sedan opererades jag för prostatacancer. Och då hade jag en period som var jobbig. För då visste jag inte kommer hälsan att hålla. Och det tror jag kan vara ett bekymmer för många just detta på äldre dagar. Om hälsan sviker. Men operationen gick bra. Jag är frisk och stark. Jag är hyfsat klar i skallen. Och då tycker jag att det är jätteroligt att fortsätta och försöka vara till nytta på olika sätt. Kvällens gudstjänst klockan 7 går i LP-verksamhetens regi. LP är en kristen organisation som arbetar socialt i Sverige med att hjälpa missbrukare ta sig ur sitt missbruk. Nu ska vi träffa Nina Eriksson, en kvinna som levt ett ganska turbulent liv. I 17 år missbrukade hon droger, men idag arbetar hon som behandlingspedagog på ett kristet behandlingshem, Lillvik, i Nässjö. Hör henne här berätta om den mycket dramatiska händelsen som förändrade hela hennes liv.
Då sitter jag här nu med Nina Eriksson som jobbar på Lillvik i Nässjö. Det är ett kristet behandlingshem för missbrukare. Men som bygger på en kristen grund. Hej Nina, hej. Välkommen hit. Tackar. Om du kort skulle berätta lite om ditt liv. Mm. Först vill jag säga att det är för kvinnor enbart. Det är för kvinnor enbart. Ja. Just det. Det är bra. Alltså, jag har varit nykter och drogfri i 7 år. Mm. Jag är från en norrländska. Och det var så här att jag träffade en man när jag var 16 år. Och vi var så här tokkära. Och han var då en tung missbrukare. Så att när jag var tillsammans med honom sen så började jag själv missbruka amfetamin. Och höll på med det i 17 år. Och jag drack väldigt mycket också. Och grejen är så att han gick bort då efter 5 år ungefär. Men just att och jag fortsatte mitt liv i den världen. Alltså det var det enda jag kunde. Det var där jag ville vara liksom. Och som jag säger, de första 10 åren gick bra. Sen de sista 7 åren var total misär alltså. Mm. Och jag kunde se mig själv i spegeln. Och bara se hur jag liksom krackelerar. Den här Nina som är glad, skrattar och liksom och sådär. Fanns inte längre. Jag var tystlåten, introvert och var totalt inne i drogerna. Och i alla fall, och jag började länge tänka på att jag mådde så otroligt dåligt. Jag var så aggressiv och jag var våldsam och det var, ja. Det fanns inget charmigt över det hela. Så är det i alla fall en vändpunkt i mitt liv. Det är att då 05 så sitter jag super med mina vänner vid Älvskanten. Det är väldigt vanligt uppe i Skellefteå då. Och isen just hade brytit upp. Och vi satt där och drack. Och så sen så senare så trillar jag i. Mm. Och är jättefull. Och jag åker med strömmen. Och jag kommer ihåg hur jag liksom försökte komma upp på den här stenkanten. Och jag hasade ner med naglarna. Och fick tag i en grässtrån. Och bara, du vet, åkte med strömmen. Och då fann jag ut att för att människor kanske kan säga att de inte tror på Gud. Något sånt där. Men jag säger det, alltså det. Jag bara vet det. För att då när jag åkte med strömmen där. Då skrek jag på Gud. Att Gud hjälp mig. Alltså från mitt hjärta. Jag skrek inte på mamma. Jag skrek inte på någon kompis. Utan jag skrek på Gud. Och då var det så att det var 2 vänner kvar. Som hörde mig. För folk, alltså de var ju fulla. Det var ju ingen som noterade att jag var borta. Mm. Så de sprang fram till kanten och fick upp mig. Och det var ju svinkallt. Mm. Så jag stod där och så kommer polisen. Och de tittade på mig och de sa att det var inte ens värt att ta mig till fyllecell. För jag frös ju så. Mm. Så de körde mig till mina föräldrar. Jag fick komma in och duscha och sova. Så kom jag ihåg att jag vaknade på morgonen efter och tänkte så här, men shit, alltså, oj vad nära ögat det var. Mm. För att jag höll på verkligen på att dö där. Ja, och det går några dagar och jag är på stan. Så kommer en tjejkompis och säger hon så här till mig. Du Nina, alltså jag måste berätta en sak för dig. Ja, vadå? Så hon bara, jo det var så här att min son kom och gick på strandpromenaden med sina vänner då. Den där onsdag kvällen. Och du föll inte i, du gick rakt ut. Nej. Och det, alltså det är så. Då bara insåg jag alltså klart att så här vill inte jag leva. Mår jag så dåligt så jag försöker ta livet av mig fyllan och inte ens vet om det. Det är mycket grejer jag har kvar att göra med livet. Och, ja, all planer och drömmar som alla andra. Och då var jag 34. Så då tänkte jag, nej, nu försöker jag göra om mitt liv. Så jag gick upp på SOS i Skellefteå. Och så sa jag så här, att jag vill komma på behandling. Och jag hade hört talas om Lillvik då. För jag hade varit i Spanien några år tidigare. Där hade jag då varit på Sjömanskyrkan. Och de hade berättat om Lillvik. Men då i alla fall så sa jag att jag vill komma till Lillvik. Och så började de så att nej men du är gammal, alltså lite för gammal Nina och sådär. Och då hade jag inte varit på någon behandling innan. Alltså, och jag sa det, men jag stod på mig och sa att nej, jag vill liksom komma dit och på behandling. Och då var det så att hon jag mötte på soster, hon var i min ålder. Och hon såg mig och hon sa sen att det där kunde vara jag. Så hon pratade med sin chef där och sa att men vi ger Nina en månad. För att okej, okay, om hon inte fixar det. Nej, men då har hon i alla fall försökt. Och vi har liksom gett henne en chans. Och vad hände där då, när du kom dit? Jo. Hur togs du emot? Med öppna armar. Mm. Och det var det att jag ville komma till Lillvik. Jag ville inte komma på någon behandlingshem. Där någon skulle säga till mig hur fel jag hade gjort. Eller det här har du gjort och gjort. Det visste jag om. Jag behövde komma någonstans där bara någon gav mig kärlek och en kram. Och det fick jag på Lillvik. Mm. Hur jobbar ni med missbrukande kvinnor där? Alltså nu har vi så att man måste först vara avgiftad när man kommer. Och vi jobbar med att vi har Vägen till livet. Som är LPC eget program. Som är olika då. Vi går igenom olika steg. Mm. Upprättelse och Gud och ja, helig ande. Olika saker. Och för vi har ett program på 21 veckor. Och vi har kvinnoforum.
där vi jobbar med att bygga upp kvinnors självkänsla. Mm. För den är verkligen nere i skorna, om ens obefintlig. Ja, för du pratade ju lite när vi pratade där innan. Mm. Så sa du att det är en sån skillnad på missbrukande män och missbrukande kvinnor. Just för att det är så mycket mer skuld och skam hos kvinnorna. Ja, alltså det är ju, för så här är det. Det är så att jag brinner så för att få en kvinna, alltså, in i behandling. För det är så här, 2/3 av alla som sitter på behandlingshem är män. Alltså 1/3 är kvinnor. Men bakom varje skrikande man där ute så har du en kvinna och förmodligen barn. Så kvinnor och männen, de åker in i fängelse och de åker ut. Och när de åker in i fängelse får de äta upp sig. De får sova, de får vila. Kvinnan är kvar där ute. Mm. Och kanske tar hand om barnen. Och sen kommer det här att om de ber om hjälp, blir de av med barnen då? Och om de inte ber om hjälp, blir de av med barnen då? Och den här skuld och skammen. För att det är ju så att samhället oftast dömer kvinnorna. Du vet så, jaha, hon vart av med barnen. Ja, du vet så. Fast det är nästan inget som bryr sig att han har ju också lämnat barnen. Mm. Men det tänker man inte på. Men kvinnan får liksom dubbelt upp det. Alltså, för om du tar nu, om du ser en kvinna på 40 år som har varit i missbruket, är rätt slitna. Mm. Och så ser du på en man. Nej, han kan nästan se lite farlig ut, lite liksom, lite sådär. Han har varit med en tag och så. Mm. Och det visar hur olika det sliter. För det är mycket tuffare för kvinnor där ute. För det är så, först kommer mannen, sen kommer hunden, sen kommer kvinnan ungefär. Det är lite den rangordningen. Mm. Om någon hade sagt till dig då, när du var som mest inne i det här, att du ett antal år senare skulle själv jobba på ett behandlingshem. För det är ju det du gör idag. Ja. Vad har du sagt då? Nej, men jag hade ett kristet behandlingshem. Ja. Du vet, jag hade nog bara garva och sagt att nej. Jag liksom hade nog inte kunnat se mig själv och göra det. Och jag tänkte ju sen efter, för när jag hade varit en månad på Lillvik så tog jag emot Jesus. Och jag var där i 5 månader. Jag har ju inte ens rökt en cigg sedan den dagen. Mm. Det var så att jag satte mitt liv på det här. Och jag kommer ihåg när jag var på Lillvik. Då var det en kvinna där som hade också varit på Lillvik. Och då hade jobbat nu 10 år. Mm. Och jag kommer ihåg vad jag tyckte det var stort. Att det liksom, det är ultimata. Mm. Sådär. Men det är så, Herrens vägar är outgrundliga. För jag kunde, alltså, tänkte så här, ja. Hon, häftigt att hon gör det, men jag ska aldrig klara. Jag har inte tålamod och sådana saker. Men är det där? Hur ser framtiden ut för dig nu då? Vad väntar härnäst? Ja, alltså det är så, jag vill lägga ner min själ i Lillvik alltså. Det är, jag brinner så för kvinnorna som kommer. Just det, jag får möta dem och säga att det finns en väg att gå. Sen så fortsätter jag. Jag fortsätter och blir behandlingspedagog i höst då, och går 1 år till. Och så sen så jag och min man försöker att vi ska bli familjehem. Mm. Och så. Så att det är väl de stora planerna. Ja. Tack Nina för att du kom hit och berättade din historia. Lycka till. Tack så mycket. Tack. Hörrni, tack så jättemycket för att ni var med oss ikväll och tittade på oss. Nu så fortsätter ju sändningen in i stora hallen med gudstjänst, och som sagt så går den i LP-verksamhetens regi. Imorgon så börjar sändningarna som vanligt 10:00, och den allra sista studiosändningen går imorgon kväll 6:30. Inte att missa. Tills dess så får ni alla ha en jättetrevlig fortsatt midsommarafton och ha det så bra. Hej hej!